Jaha, så vi äter igen. Vi tar någonting till er. Ja, vi tar in ett disk och gör byn och mer elda. Nej, det var en lite tuffare vis så vi ska få sina brudar. Ja, lika populär som den där röva flickorna. Hells Angels. Ja, inte. Den där är där. Ja, som bandid och som Hells Angels. Just den. Den är tuff den. Brudan har den. Ja, motorcyklarna deras ska nog hårt den. Ja. Sex skåd. Ja, kom med en brudar. Kan jag ha tobak? Ja. Det är inte rätt hon har inte. Alltså, de går ganska fort. Vi har filat gurkan och bytt fögg och har vi bytt och tagit bort inälvorna ur avloppet och drevat. Men hej! Men hej! Skott, nu vad du gjort! Jag hade ju en del inne på falja! Ja, det skulle nog behövas sånt. Tills du puck och öppna munnen och ta av dig hjälmen! Nej, hör du. Se på den igen. Hur ska du ha det? Du kan vara den här. Hallå. Du brukar säga fans kuss åt mam. Så brukar mam säga att könheten kommer inifrån. Jag ska säga den enda könheten som kommer från det. Så han är osynlig och luktar skit. Men hör du, om vi ska starta ett klubbhus med lokalen, skruvmopedarna. Med lokalerna? Ja. Vi sitter här till och med SFP och Runebergskören. Inte är henne tufft, inte. Jag tycker nog på. Nej, jag har henne då. Men hör du, vad ska vi heta? Orvas Angels. Orvas Angels? Ja. Låter ju sånt. Kalles glädje sprider han helt naturligt. Kan vi ju hej till heller inte. Men... Om vi skulle hej Orvas Fögs eller Fags eller... Hur säger man det på engelsk? Orvas Fags? Dörna bögar heller inte. Nej! Men Orvas Forever. Vi är ju listig som några rövar till vi smyger in på puben. Alltså, men att för ska betyda räv. Ja. Det betyder faktiskt pälse. Så jag koncentrerar på hur vi ska få tag i den brännvinten nu. Ja. Men vad gör du? Söker få hjälp på tobakken. Från avloppskrouchen? Ja. Du kom ju bara från simstranden. Ja, vad ska jag... Vad har du märkt det då? Vad du önskar dig, julklapp? En ny GSM eller? Ja, jag ska nog vara nöjd, men en ny melodi. Ja, med Iron Maiden eller Black Sabbath. Ja, men risken är ju att det är ringet och man skulle svara att man skulle bara sitta diggt och sådär. Ja. Jag vet nog vad man ska få i julklapp. En hushållsmaskin. Och vad är det för konstigt med? Får jag aldrig en kärngan? Ja, men den här är stor. Alltså jag snackar båta.
Och så ser han ut som en mjölkmaskin och så bara bobblar det runt. Och så har pappa gömd den i källaren. Jag ska säga det, jag skiter inte i mammas julklappar. Ja, jag skulle ha rymmas tid här. Och vart är det brännvinet? Ändrar han då? Nej, inte för det heller. Men jag har ju nog den stickorna. Ja. Ta hit den då. Och vanna, då har vi det här. Den är ju genomblöt. I fickor. Ja då. Vad ska vi? Ska vi få hem till mig? Vad ska vi äta då? Spel Nintendo eller lek med mammas julklapp. Vi ska nog kunna få lek med den julklappen hennes. Det var lekt en stund så kan vi sjunga lite då. Ja. Du som tycker att dagen är grå, livet är tråkigt och slött och så. Man bryr inte så mycket om det som gick och kom. Snart så ser man kärnorna och man tar sig en tår. Kosken korva för länge sen sprutar ut som ett regn. Fyra öl och en koskenkorva är musik för ett fyllesvin. Det ska ryckas och det ska rojvas hela natten och morgonen lång. Vill man ha i Orvas roligt måste man hjälpa till med brännvinet. Fyra öl och en koskenkorva är musik för ett fyllesvin.